På en tidigare video som jag gjorde om cannabis och spice så fick jag frågan: jag har aldrig förstått mig på cannabis och dess brukare. Exakt vad är det man är ute efter när man röker cannabis? Varför behöver ni det? Och till det så svarade jag spydigt: jag har aldrig förstått mig på fotboll och dess brukare. Exakt vad är det man är ute efter när man springer omkring på en gräsplätt och försöker sparka in ett runt föremål in i ett visst område omringat av nät. Varför behöver ni det? Det kanske verkar som ett oseriöst svar, men det är det inte egentligen. Olika människor söker olika upplevelser. Jag förstår inte tjusningen med fotboll, men jag förstår tjusningen med LSD. Det har mycket att göra med personlighet och hur nyfiken man är på saker och ting, skulle jag nog säga. Ända sedan jag var liten så har det utomvärldsliga och övernaturliga alltid tilltalat mig. Jag har alltid haft en böjelse för ufon och det ockulta och astrala resor och så vidare. Och droger passar in i den ekvationen, för de kan hjälpa dig att utforska allting som existensen har att erbjuda. Vissa påstår att droger är en flykt från verkligheten, men jag skulle snarare påstå att droger låter en få tillgång till ännu mer av verkligheten. För många som röker cannabis så smakar mat godare, konversationer och tankar blir intressantare och filmer får en annan slags djupare känsla. Droger kan förstärka sinnena och låta en uppleva mer av verkligheten. Men det beror ju såklart på vilken drog det handlar om, hur man använder den och vad en syfte med bruket är. Det finns ansvarsfullt bruk och missbruk. Och vad är då ansvarsfullt bruk? Jo, det är när man tar droger av rätt anledningar. Vad är då rätt anledningar? Att förstärka det redan positiva. Eller att utforska sitt eget psyke. Vad menar jag när jag säger att förstärka det redan positiva? Jo, jag menar att man befinner sig på en trygg plats i livet och man vill helt enkelt göra det som redan är roligt ännu roligare. Man tar drogen av samma anledning som man går ut på krogen för att supa med sina polare en helg. Man vill bara ha kul, släppa loss och ägna sig åt en sund verklighetsflykt. Det finns sunda, positiva verklighetsflykter och sen finns det ohälsosamma, negativa verklighetsflykter. En verklighetsflykt i sig är inte nödvändigtvis negativ. Vi gör det hela tiden. När vi kollar på skräckfilm, när vi läser en roman, när vi spelar tv-spel. Alla de här sakerna stimulerar din hjärna genom att erbjuda dig en verklighet utöver det vardagliga. Människor kommer aldrig sluta använda droger. Av samma anledning som människor aldrig kommer sluta knulla. Det ligger i vår natur. Verklighetsflykt är en del av vår biologi eftersom nyfikenhet och viljan att utforska är en del av vår biologi. Människor behöver variation. Om du gör samma sak tillräckligt länge så behöver du eventuellt en paus. Allting handlar om sunda doser. Att arbeta kan kännas väldigt givande. Men ifall man arbetar för mycket för länge så blir det bara jobbigt i kroppen. Att vila kan också vara givande. Men ifall man bara vilar hela tiden så blir det jobbigt i kroppen. Det är inte naturligt att stanna kvar på ett och samma ställe, varken mentalt eller fysiskt. Det är därför fängelset anses vara ett straff. Vi behöver variation, vi behöver förändring av sinnesstämning. Särskilt när vi lever i ett konsumtionssamhälle som knappast går ut på att leva ut sina drömmar. Vi lever i en värld som konstant säger åt dig att du måste vara någon annan för att bli omtyckt. Och att skaffa ett jobb du inte tycker om för att kunna köpa skit du inte behöver för att kunna imponera på människor du egentligen inte gillar. Allt så att du ska kunna betala skatt för att fortsätta hålla igång det här systemet som inte tar någon hänsyn till din personlighet, dina passioner och att få ut det mesta av vad livet har att erbjuda. Det är inte konstigt ifall någon vill ta en mental paus ifrån detta. För rutiner kan döda dig inombords. Nyfikenhet och viljan att utforska är en del av vår biologi. Anledningen till att någon tar droger är av samma anledning som NASA utforskar rymden. Och att människor reser runt i världen för att se nya saker. Det är därför människor kollar på Sagan om ringen. Och även media som inte är fantasy och är jätterealistisk som till exempel Criminal Minds eller Schindler's List
Även det är en helt annan verklighet. Vi behöver uppleva någonting utöver det alltför vanliga. Det finns många saker som är socialt acceptabla att göra som är galnare än att röka gräs. Det finns människor som hoppar fallskärm ur flygplan för att de älskar adrenalinkicken de får. Det finns människor som åker runt i ekorrdräktar och flyger. Och de här aktiviteterna är inte olagliga, även att de är farliga så in i helvete. Varför tror man att de som knarkar måste ha problem för? Man utgår aldrig ifrån att de som hoppar fallskärm flyr från sina problem. Varför hoppar de fallskärm? För att få ut mer av livet. För att komma åt en extrem upplevelse som sedan gör den ordinära vardagen mer värd. Man hoppar ju inte fallskärm varje dag. Droger ska vara en semester, inte en vardag. Men för vissa människor så kan det bli en vardag. Och det är då man har hamnat i en situation där man använder dem av helt fel anledningar. Och vad är då fel anledningar till att ta droger? Att fly sina problem. Men tolka mig inte fel här. Ifall man känner sig stressad eller ångestfylld av en jobbig dag och man behöver slappna av, då kan det vara rätt sunt att luta sig tillbaka och röka en joint. Tekniskt sett så räknas det som att fly sina problem, men det är förlåtligt eftersom det bara händer en enstaka gång och inte utvecklas till en vana som påverkar hela ditt liv negativt, även när du är nykter. Det är vad missbruk är. När det påverkar ditt liv utanför ruset. När man slutar umgås med vänner. När man inte klarar av att hålla uppe relationer som vanligt. När man inte kan hålla fast i ett jobb. När man inte kan vara glad utan det. Helt enkelt när du inte lever som vanligt. Fel anledning att ta droger är när man vill fly en livssituation som man inte är bekväm med. Vare sig det handlar om att någon som står dig nära har dött eller att ditt liv helt enkelt suger av valfri anledning och du vet inte vad du skulle kunna göra för att hitta glädje i vardagen. Då uppskattar man ju inte livet mer. Då flyr man ju självaste livet. Då förstärker inte drogerna det positiva, för det finns inget positivt till att börja med. Då förstärker man inte verkligheten. Istället så snedvrider man verkligheten för att skapa en illusion där man tror att man har lyckats fly någonting. Men det går inte att fly från sin egen personlighet. Och man vet att man tar droger av fel anledningar när man skjuter upp problem som fortfarande kommer finnas kvar efter att ruset har tagit slut. Därför tycker jag att det är väldigt fel att ge droger skit för missbruk när allting handlar om hur individen brukar drogen och varför de brukar den. Därför tycker jag att det bästa sättet att motverka missbruk är genom utbildning och inte genom förbud. Människor kommer knarka. Och det bästa man kan göra är att utbilda dem om hur man knarkar ansvarsfullt och hur missbruk fungerar på riktigt. Inte genom att påstå att man är en missbrukare så fort man äter en rolig svamp. Det viktiga är att känna sig trygg med drogen. Att veta vad man gör och vart ens gränser går. Det är som alla relationer man har i livet. Jag har haft vänner som missbrukade cannabis och jag kan ju säga att deras missbruk inte hade ett piss med drogen att göra. Det handlade bara om deras personlighet och deras oförmåga att hantera negativa känslor. Det här är människor som inte ens kunde klara av lite vardagsångest utan att ta till en spliff. Jag personligen känner inte att jag måste fly allting som är negativt i mitt liv. Men vissa människor gör det och det de skulle behöva är träning i hur man hanterar sina känslor. Inte ett drogförbud som dessutom påverkar alla andra negativt som inte är pundare. Droger kan såklart vara farliga. Men de är inte i närheten så farliga som förbudet, lagarna och kriminaliteten som medföljer och miljarderna som kriminella tjänar. För att inte tala om det sociala stigmat, utfrysningen, inte kunna få hjälp i tid på grund av rädslan att förlora körkort, jobb, bostad, vänner och så vidare.
Allt det är oproportionerligt när meningen med förbudet är att lösa ett relativt litet problem, vilket är att vissa människor gillar knark. Och ingen människa, vare sig det är en förälder eller flickvän eller politiker, har någon som helst rätt att bestämma hur långt jag får experimentera med mitt eget medvetande. Det är olagligt att göra sexuella saker mot någons kropp mot deras vilja. Så varför är det inte olagligt för politiker att skapa lagar som berör min egen kropp mot min vilja?